Om man tänker till exempel en ingenjörsutbildning, många fastnar i att man måste plugga matte, man måste plugga fysik och andra saker. Men i grund och botten vad man lär sig, det är att lösa problem. Ibland är det matte, ibland är det fysik och ibland kanske det är en designfråga. Om du ser det runt omkring så ser du en massa saker som är tillverkade av metall. Och det är oerhört viktigt också för framtiden att vi har en säker och bra produktion av de här metallerna. För framtiden är redan här. Eller vad sägs om förarlösa fordon, drönare som flyger under jord och Ericsson som testar 5G-nät i en av våra gruvor. Mer framtiden så kan det inte bli, och det är här och nu. En sak är säker, och det är det att vi på Boliden, vi behöver dig. Och vi behöver ditt engagemang och vi behöver ditt kunnande för att kunna även i framtiden vara ett av de mest tekniskt ledande företagen i hela världen.